Det är något som ni vill dela med er, typ som vi. Alltså jag minns väldigt mycket på den här tiden. Jag föddes i Iran 1983 och det var mitt under kriget mellan Iran och Irak. Och alltså min familj hade flytt från södra Iran och kommit till huvudstaden. Och där hade de fått bo i ett reservat och vi fick bo i ett garage. Så de hade gjort om garage till en etta. Och där bodde vi 4 stycken, det kanske var 10 personer. Och ja, det var mycket fattigdom och sådär, men det jag minns mest, det var mina föräldrar gjorde, de kämpade jättemycket för att liksom, familjen skulle må bra, liksom få mat och tak. Ibland hade vi ingen mat, alltså ibland var det så här, vi fick sådana här kuponger, matkuponger från typ, regeringen gav krigsdrabbade familjer, så här kuponger och sådär. Så vi, det var en gång, så en gång blev alla våra kuponger stulna av oss, så vi hade inte mat kanske nästan en månad. Så vi fick välgörenhet, mat och sådär. Det var lite svåra tider, men jag tänkte inte så mycket på det förrän man kom till Sverige. Man var, alltså jag var ganska van med den fattigdomen och så här, men man märkte så här skillnaden när man kom till Sverige. Så visst såg man lite skillnader så här, mellan de rika och så här, men vi var nöjda med det vi hade liksom. Vi klagade aldrig och så här. Vi är bra föräldrar och så här. Så alltså det var bombattackerna som kom då och då liksom. Det var liksom, det kunde komma mitt i natten. Man liksom fly, liksom gömma sig i så här under jorden, så här källare. Den här traditionella krigsscenen som man ser i filmen. Men lyckligtvis så var ingen i familjen som blev skadad. Så, vi hade tur. Vad skulle du vilja göra på fredag? Jag ska vara fred. Vad tror du är? Jag tycker att man ska börja med varje person, liksom att få dem att vara, hitta inre fri. Det är det som är det viktigaste, att en människa som känner inre fri sprider frid också. Så där. Sen, liksom, för att skapa fred, då måste man fightas mot alla problem som finns, liksom sjukdomar och fattigdom och liksom, det finns mycket mer problem att fightas mot. Att vi människor fightas mot varandra.